Hej allesammans och välkomna till en ny video. Idag ska vi öppna, oj, Niveas adventskalender. Jag har råkat trycka till den där. Niveas adventskalender för män. Och det här är någonting, jag tror inte vi har öppnat dem här någon gång. För att jag tror att det här inte brukar finnas i Sverige. Men det här är alltså Nivea män. Så den här kommer vara mer typiskt marknadsförd givetvis till män. Jag tänker lite, ärligt talat lite, du vet. Aftershave balm, jag tänker lite, du vet. Budgis. Och jag tänker att det kan vara kul att öppna. Jag har köpt den här på Lyk om inte jag missminner mig. Jag lämnar givetvis reklamlänk till den här och den andra Nivea-kalendern under den här videon. Glöm inte bort att titta på den andra Nivea-kalendern. Jag har precis öppnat den och den var kanonfin i år. Den bästa de har gjort, så jag har höga förväntningar på de här. Och den här och den vanliga Nivea var inte speciellt dyra och ärligt talat en riktigt trevlig kalender att öppna i december. Det här kommer, jag är helt övertygad om att det här kommer vara en jättefin gåva i vinter. Så, jag tänker att vi tillsammans öppnar den här idag. Har du inte koll på vem jag är? Hallå, jag heter Margareta. Så här år öppnar jag massor av adventskalendrar. Och varför gör jag det, tänker du då? Jo, men för jag har lite tråkigt. Jag bara skojar. För att ni ska kunna spendera era hårt ihoptjänade pengar på någonting vettigt. Vare sig ni ska ge bort det gåva eller köpa till er själv. Och idag faller det då på Nivea. Så kika in på spellistan, jag har öppnat 60 kalendrar kanske nu. Och det kommer komma en bra bit över 100 om jag får gissa. Nu öppnar vi den här kalendern och jag gissar att det här kommer gå lite snabbare än vanligt. För att jag har antagligen inte testat så mycket. Den luckan som redan var lite öppen, det var faktiskt lucka nummer 1. Och jag inser nu också att jag sitter lite långt bak för jag blir bländad av min egen. Ser ni här att jag har en lampa här bak? Wow. Och jag blir bländad av den. I lucka nummer 1. Så är det någonting full size i alla fall. Nivea men sensitive face cream all day relief. Och det står också att det är 0% alkohol i den här. Jag har ingen åsikt om men, Nivea men överhuvudtaget. Så att jag visar bara produkterna. Men det här är alltså Niveas sensitive face cream. Och jag kan tänka mig att den säkerligen är bra. Eftersom Nivea generellt gör bra dagkrämer. Längst bort i lucka nummer 2. Jag älskar också att de har gjort det väldigt manligt med ett en fotbollsmatch på den. Det är en fotbollsmatch på framsidan av den här kalendern. Very manly of you. I nästa så har vi Niveas Q10 Energy Instant Recharge Sheet Mask. Det här är alltså en vitamin C sheet mask. Very nice. Lucka nummer 3. Vi har läppbalsam. Karar vill också ha mjuka läppar. Det här är Labellos Hydro Care med SPF 15. Och jag älskar ju läppbalsamen från Labello eller då Nivea. De är så himla bra. Och jag gillar de här som har lite SPF 15 i sig, så man också kan ha dem när man till exempel är på semester utan att koka sönder med sina små läppar. Tycker inte ni, säg det i kommentarsfältet om ni tycker det. Är det inte sexigt med karar som bryr sig om sitt utseende och hygien? Det är sexigt eller? Jag tycker det. Och därför så skulle jag definitivt tycka att det var kul om min partner gillade en sån här kalender. Fredrik får ju väldigt mycket produkter från mig så han kanske inte behöver en manlig kalender. Men jag tycker det är kul när karar gillar det. Och det här är Niveas originalkräm. Ni vet ju vad det här är vid det här laget. Det är en jättetrevlig, ganska fet kräm. Och den är lite så jul, ser ni? Den har limited edition förpackning. Jättegullig. Och det här är barndom för mig. Det här är typ det bästa som finns. Alltså jag älskar den, jag använder alldeles för lite. Men funkar så jävla bra, ärligt talat. Satan så bra. Lucka nummer 5. Jag älskar att det är en fotbollsmatch på. Jag kan inte släppa det. I lucka nummer 5 så har vi en jättemanlig deodorant. Det här är deras New Black and White Invisible i svart stick. Jag vill bara veta hur det luktar. Åh, luktar faktiskt jättegott. Den här bollen jag kanske till Fredrik så får han lukta lite gott i armhålorna. Den behöver inte deodorant liksom. Very nice. Eller han får, Fredrik får ta precis vad han vill eftersom jag ändå öppnat den här kalendern. Men en deodorant kan man lite mer till. I lucka nummer 6 så har vi en miniburk av deras Soft. Och det här är en kroppskräm som också går att använda till händerna och till ansiktet faktiskt. En riktigt bra 3-i-1 kräm. Och det här är en ganska stor burk då, det är nog 50 ml. Perfekt liten resestorlek på
produkter. Och ja, den har vitamin E och jojoba olja i sig. Lucka nummer 7. Nämen! Kommer ni ihåg den här, älsklingar? Det är en fullstorlek. Det här är Nivea Men, deras aftershave balm. Och om ni någonsin har varit med på direkt typ 2016 på, gud vad de har gjort om den här, den är så fancy nu för tiden. Det här använder ju då Nick Tutorials från början, som är en OG YouTuber. Hon använder den här som en primer i många, många år. Och jag har använt den som primer någon gång i tiden, men det var länge sedan jag testade det. Jag kanske ska spara den här och testa om det funkar. Det här luktar så gott tycker jag. Alltså Niveas mansdofter luktar nästan ännu godare än kvinnodofterna. För att de, ja, för mig är det definitionen av mansdoft, jag vet inte. Jag tror att det där är betingat från ens barndom typ. Men jättekul med en fullstorlek aftershave balm, den är tung som fan. Vill ni att jag ska göra en ny sån här, du vet, testa gamla hacks, så kan jag definitivt testa lite Nivea shave balm igen. Lucka nummer 8. Har vi ett till läppbalsam, eller läppsyl, och det här är också Labellos original, och det är ju också enligt mig the absolute best one. Älskar Labello, alltså älskar, älskar, älskar genom alla år av alla eksem. Jag berättade mer om det i den vanliga Nivea-videon, men i alla år av alla eksem, torra läppar och så, så tycker jag att Labello är liksom, skyddar också läpparna enormt bra när det är så här bitande kallt ute, så att läpparna slipper att bli så torra som mina alltid är. 9. Där har vi fått deras Rice Scrub i Purifying Organic Aloe Vera, och det är alltså en risexfoliering, alltså det är risfrön i, och aloe vera då, för att avlägsna döda hudceller och exfoliera. Jag älskar att vi i den tjejiga kalendern fick rosa, men karlarna fick den gröna. Mycket viktigt att det är könsstereotypiskt. Det tycker vi om. Inte. I lucka nummer 10 så har vi en till. Har de gjort det så här i den kvinnliga också, att vi får två stycken av samma produkter. Det här är en till sån softkräm. Med det sagt, tidigare år så har ni via innefattat lite så här smådravel, du vet, en spegel, en nagelfil och lite sånt. Och i den kvinnliga varianten så var det ingenting sånt alls, jag förväntar mig inte heller någonting sånt i den här. Så då känns det typ lite mer okej att de har behövt att fylla ut med då en till produkt liksom. Men jag tycker bara det är konstigt att man väljer att lägga samman när Nivea har så otroligt mycket produkter i sitt sortiment. I 11 så har vi en liten deodorant till, men det här är då en flytande variant. Det här är den som Fredrik använder, tror jag. Ja, det är det, jag känner igen. Ja, oh, herregud. Ah, jag får inte ut den här. Men gud. Jo, så. Det här är alltså Dry Impact då, fast den manliga doften. Och det är den här, jo det är det. Det är den här som Fredrik använder på en daglig basis. Kände igen flaskeluringen, men jag ska också se om han kan testa den här, så kan jag kanske återkomma nästa år med lite mer insight. Sista luckan på den här sidan, för trean har vi öppnat, jajamän, är ju då lucka nummer 12. Älskar att de i alla fall är på samma sida, så jag slipper, du vet, leta, vända på den här hela tiden. Och i den så har vi, ja, Rich Nourishing. Jag ställde min från min andra kalender här. Jag har också, jag visade på den, kolla vilken sjukt fin lyster man får av den här body lotionen. Den här är så himla bra. Vill ni ha en bra, basic, billig kroppskräm, så är det den här som gäller. Den är så himla bra. Och jag sover alldeles för mycket på alldeles för mycket från Niveas grejer. Way too much. Åh, på den här sidan så har vi en pokal, en fotboll. Det här är locker roomet, obviously. Jag bara älskar hur otroligt manligt det måste vara. Annars kan vi inte skänga det till karlarna. Gud förbjud att det är lite julfeeling. I 13 så har vi, woo! Jag pratade om den här i Nivea-videon och jag sa att jag hoppas att den kommer i den manliga då. Och sen gör den det! Och den här kommer jag 100% behålla. Det här är en av de bästa handkrämerna, punkt. Den är lite stor för att ha med sig, du vet, typ i handväskan och så, men jag älskar den här. Det här är Niveas Hand Cream 3-in-1 Repair, alltså det är deras med serie, och den här är så bra. Den är väldigt, väldigt rik, älskar att använda den här på nätterna, så att den får sjunka in, och man vaknar alltid med baby smooth händer. Och den funkar också jättebra på fötterna, om ni vill ha en bra
basic återfuktande grej. Och som sagt, men den är väldigt fet, så att förvänta inte, alltså den sjunker in ganska fort, men den är fet, så att ta på den när ni går och lägger er, så vaknar ni med baby smooth hands. It's really really good. Really really good. 14, då har vi en till Labello, och där är en mörkblå Labello men läppbalsam för män. Det är ingen skillnad på den här i doft. Eller jag känner ingen i alla fall. Jag gillar då att den här var liksom, den här var inte manlig nog. Originalblå var inte manlig nog. Vi behöver en djupare blå för att den ska vara manligt nog. Läppbalsam i alla fall. Okej. Okay. 15. Till 15 så är det Stubble Moisturizer. Ska se här, den här är för stor för, alltså kartongen är för bred. Oj, för hålet. Det här är alltså en Stubble Moisturizer. Alltså det är, man kan ha det på sitt Stubble, vad heter det på svenska då? Oj, så fancy. Det är alltså på vad heter Stubble på svenska? Stubble. Men du vet, miniskägg, jag vet inte vad det heter. It's a moisturizer you can use on it. Very good, I like it. 16, I'm searching. Det där är flugan, eller myggan som jag har jagat sista 2 timmarna här inne. 16. I 16 så har vi en ansiktsmask. Det är deras Good Morning Fresh Skin Face Mask. Och det är alltså en två, alltså den är, det är 2 portioner. Eller vad man ska säga. 2 ansiktsmasker. Wow. Ansiktsmasker i den. Very nice. 16 var det, 17 har vi här borta då. Där jag redan rivit sönder lite för att den där skulle komma ut. Här har vi också en soft till. Och det här är det här precis samma? Det är det, då har vi alltså fått 3 soft. Fan vad soft vi ska vara, fan vad softa våra karar ska vara där hemma. Den har vi redan pratat om då, så behöver vi inte upprepa mig. 18. Nej. Oh, vad är det här då? Ah, en hårtvål har vi fått. En Care Soap i Sea Minerals. Det luktar inte så mycket. Men en hårtvål har vi fått. 19. Labello. Vi har fått Labello Med Repair, så det är samma serie då som handkrämen med SPF 15. Vi ska vara så moisturized på våra läppar, hörni. Vi ska pussas och vi ska vara så återfuktade. Inte jag då, för jag är aldrig återfuktad. Men ni ska vara. I 20 så har vi ytterligare en deodorant, och det är samma som krämdeodoranten fast i flytande variant. Då kan Fredrik få köra en battle of the deodoranter här då. Men som sagt, det var som jag sa i förra kalendern. Deodoranter är väl ändå ganska schysst produkt. Det går man ändå igenom en del, så jag är typ inte arg på det. Om jag ska vara ärlig. 21. Här har vi en mini Nivea kräm. Vi fick ju den stora innan, där är den lille. Och som sagt, ni får inte glömma bort hur billig den här kalendern är. Jag lämnar som sagt reklamlänken här redan för. Men det är väldigt mycket bra produkter. Här är något annat i fullstorlek också. Nivea Men Face Cream 24 Moisture. Jävlar vad de ska vara återfuktade. Det är 2 olika, det här är Sensitive, 0% alkohol. Det här är Protect och Care, som ska stärka huden. Så jag gissar att jag skulle använda de här lite som dag- och nattkräm. Men jag gissar att de går att använda på vilket sätt man vill. Det kanske bara handlar om vilken konsistens och så man föredrar. 23 och 24 kvar då. 24 är såklart pokalen, det kunde man ju ge till attan på. Och i 23an så har vi en till deodorant. Och det är ju då den här Care, Comfort Care. Lord have mercy, kom ut ur den här nu då. Det är samma där, Dry Impact menar jag, förlåt, heter den ju. I den, så deodoranter. Ja, deodoranter. Lucka nummer 24. Där har vi en Anti-Age Hyaluron Moisturizing Cream med retinol i. Det här är alltså en anti-aging produkt som ska vara lite mer aktiv. Hjälper till mot fina linjer och du vet typ så. Och de här nya förpackningarna är ju fan dödliga alltså. De är så advanced.
I love that for us. Det är väldigt mycket kräm i den här. Men jag tänker också att det kanske är det, den nivån som många män, absolut inte alla, är på. Vi snackar deodorant, vi snackar läppbalsam, vi snackar den enstaka krämen till kroppen typ. Och sen är det typ, vad heter det, rakgrejer och kräm till ansiktet. Jag tycker att det här är en fin kalender, är definitivt värt prislappen. Det här är en väldigt billig kalender och den är väldigt fin, väldigt manlig och fotbollig. Det får man verkligen ljud om. Kul, jag vill jättegärna höra era tankar vad ni tycker om den här kalendern. Glöm inte bort att titta på den vanliga Nivea-videon. Och sen får jag bara tacka för mig. Hoppas att ni har gillat dagens video. Och så syns vi såklart i nästa adventskalendervideo.